Och från den svenska originaluppsättningen som faktiskt också var Europapremiären på Fun Home kommer nu Frida Modén Treisch. Sluttningar av skuggor. Och nu ser man platån med korta små streck, bam, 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 och en kant. Toppar och dalar, och här flyter ån. Vår stad är en prick. Små linjer visar vad som är vad. Beach Creek, ett rep som drar och far. Husen är små rutor längs varje väg. Allting är koder av det topografiska. En karta visar vad som är sant. Jag tar ett fågelperspektiv. Oavsett hur hans sanningar slant, vet jag något alls som inte är ur hans inre liv. Här är hans barndomshem, här vårt hus, här är platsen han dog. Inom denna cirkel så levde han sitt liv. Två kilometer hit gick det en väg från kust till kust, och det gick från Castro till Christopher Street. Han valde bort den, men vad hände med hans lust? Här är ditt barndomshem, här vårt hus, här är platsen.